kanske till en större bar, bara stinker som pizza. Molinne. Molinne. Bonnie. Bonnie. Bobby. Jag brukar filma, vet du. Det är sånt jag gör, vet du. Vad tråkigt. Du gnuggade näsan, vet du. Gnugga näsan igen då, gör sådär. Är det skönt att göra så? Ja, nu, för det är så här. Kan du lära mig hur man gör? Lär mig hur man gör. Jag lär dig nästa gång. Och när är det då? Du är kontinuerad. Okej. Okay.